Nei, nå skal vi se på, litt kunstutstilling her. Vi ser, hva står det? Det står ikke noe spesielt her. Skal vi se om vi går inn her. Hei, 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 hei du. Hei, hei. Det er kunstutstilling her, sier jeg. Bildeutstilling, hva heter det for noe? Ja, naturfotoutstilling. Naturfotoutstilling, ja. Det er du som har gjort det, forstår jeg. Ja, jeg tar veldig opp ferdig. Ja, hvor lang tid tog det, tror du? Mange år, eller? Et år ungefær har jeg holdt på med de her. Hva heter, sa du? Johan. Hvor kommer du fra? Arvika. Hvor lenge har utstillingen, skal du ha utstillingen? Frem til søndag skal jeg ha utstillingen. Frem til søndag? Ja. Hva? Hva gjør du? Det er filmen her til pappa. Skal vi se, kan vi starte det her, kanskje? Ja. Hva er det her for ting, for eksempel? Her har vi smørblommer. Oi. Som jeg har gjort om fergen på. Smørblommer? Hva er det for smørblommer? Heter smørblommer på søndag? Ja, det heter det. Hva er det her for ting? Landskap, eller? Ja, det er tomme kort på himmelen. Aha. Tror du på himmelen selv, eller? Hva sa du? Tror du på himmelen og Bibelen og sånne ting? Nei. Nei. Skal vi se, og her har vi... Her har vi litt blandade fågler. Ja, sånn, ja. Ja, ja. Det er nå, hva er det for en lille på det? En svalare, det er. En svalare? Ja. Å, faen. Har du vært på en lager i Vangsko og filmet svaler noen gang? Nei. Det finnes en lager i Tobin hvor det finnes 50-60 svalepar i taket, vet du? Mm. Det var noen ting når de kom inn for flygene til lille hullet på Tobin. Tobin. Ja. Skal vi se. Er det svanene, ja? Svanene, ja. Ja, sångsvan. Ja, hvor er det noe sant, da? Det tog jeg i byen, i fogletornet, det. Oi. Ja, det var snyggt. Det her, hva er det noe sant, da? Kanada, yes. Det er også i byen. Hvor ligger det hennes? Det ligger bortom Medanen. Ja, men her, der? Ja, det er byen der også. Ja, det er ingen gjesse, ser du noen gjesse, eller? Det er Kanada, yes. Hvor ligger det en pek på deg, får se. Er det der, mener du? Ja. Jaha, ok, det var sånn. Ja, der var det, ja. Ja, ok, jeg ser bare øynene på dem. Er det på natt, eller? Nei, det er på dagen. Ja. Er det kjøklinger til noen ting? Hva er det? Det er gresandsunger. Oi. Alt det her? Ja. Fantastisk. Hvor holder de til den? Hvor... Ankdammen har jeg tog kort på dagen. Altså, ja, ok. Alt det her, ankdammen? Ja, her er Vikselmen. Er det noen ting på Vikselmen? Ja, en skjeggdøpping. Det visste jeg ikke da. Er det akkurat fogeltårnet, kanskje? Ja. Ja, det er jo. Det er mye fogler, det. Ja, ja. Det er jo på skogen, det er jo kanskje. Her er litt ulike hakspetter. Hva heter den nederste, for eksempel? Større hakspett. Større, hva den heter? Ja, det er større hakspett, og så er det mindre hakspett høyest opp. Heter det? Ja, det heter det, altså. Ja. Hva er det her for ting, da? Enkelbekkasin. Oi, hva betyr det? En vadarfogel. Ja, sånn, ja. Og det er... En fiskmås. Fiskmås, ja. Og hva har vi her, da? En 10 gressandsunge. Ja, det var fin, du. Og det... En fiskmåsunge. Ok. Det blir riktig dokumentert. Hva sitter her for noe? Svart-hvit flugsnappare. Ja. Og det her? En domherre. Ja vel. Og det øverste, hva er det for noe? Der har vi sotrøne unger. Jaha. De ser ut som den under når de blir vuxne. Ja, sånn, ja. Hvor gammel skal vennene voksne? Et par måneder, så flytter de ifra bo. Oi. De her fire nede på her var... Ja, det er sotrøne unger der også. Ok. Og det her? En nøtvekke. Ja, den, ja. Her er en blåmes over. Hvilken blomst eller blad er det her? Hva er det for ting det her? En blåmes. Ja, ok. Og det her er nemlig? Her har vi fiskmås, unger, hele raden. Ok, hele raden er fiskmås. Hele raden er det samme unger, eller? Ja. Ja, ja. Der har vi en trädkrypare. Jaha. Og så er det sädesäler. Ja, ok. Og her har vi sidensvans. Ja vel, alt det her. Ja. Fantastisk, fantastisk. Og her har vi skjeven selv, forstår jeg. Ja, en sidensvans-tide. Ja, er det en hane eller en hund, vet du? Det vet jeg faktisk ikke. Hva tror du selv? Jeg tror de ser like ut, faktisk. Ja, ja, jeg tenkte på selve det her systemet. Ja. Det har noen betydning. Nei, ok, det var fin, ja. Skal vi se, hva har vi her da? Her har vi ikkeører. Ja, det er det, ja. Mm. Her tog vi på Vikselmen. Er det ikkeører her? Ja. Oi. Men hva er det her for noe? Dine føtter, eller? Ja, det er min flikkvenns fot hos mitt barns fot.
Är det hon flickvännen har nu eller har du fler flickvänner? Nej. Ska vi alltså känna igen din flickvän på foten alltså? Ja. Det var inte dumt. Det är svårt att sitta fötter så det var smart det. Det ska jag fan med. Det ska komma ihåg. Filma. Det var nytt. Det var någonting för passkontrollen. Ja. Filma fötten på dig. Ska vi se vad har vi här nu? Är vi kärrespindel? Sveriges största spindel. Ja, det må det fan med. Hvor stor den, tror du? Han har en larv i munnen der, ser du. Ja, hvor stor kan han være? 10 centimeter, eller? Ja, max kanskje 10. Ja, det mye det. Fy faen, møter den du. Uff. Hva har vi her, da? Det blir grankottar. Jaha. De er rosa når de hjemmet har bare vekse. Ja, det har jeg faktisk forstått det. Og her har vi... Her har vi påfobelsøya. Jaha, det där. Ja. På för öga sa du? Ja, påfågelsöga. Ser ut som öga här. Ja, sån ja. Mm. Ja, på det. Det här var det på en liten snabelsvärmare. Oj. Och det här? Lindsvärmare. Ja. Det har blivit dokumenterat för folket så de får lära sig lite grann. Det var inte dumt. Vad är det här för någonting? Här har vi kärrespindeln igen. Kärrespindeln, ja. Ja. Och där har vi en... En kärrespindel. Ja. Och så har vi den här då. Där har vi en, vad heter den, ängens, okay. Någonting. Ja, okej, okay. Den här för någonting, vad är det? Här har vi lus på en prästgrave. Lus? Lus? Ja. Åh fy fan, är det farlig lus eller? Nej. Ofarlig? Var har de lusen till? Var har de lusen någonstans? Det tog jag här i stan. Är det så? Åh fy fan, vad är det här för någonting? En gräsöppe. Var det også i stan? Ja, det var i Edane. I Edane, ja, ok. Og hva har vi her da? En tordyvel. Ja, den var fin. De kan flyge også, de har sett de kommer flyge. Ja. Hva finnes de, hva spiser de to dine? Hva de heter? Ja. Det vet jeg ikke. Jeg har sett dem gått inn i... Nektar, kanskje? Nei, jeg har sett dem gått inn i hestlåt. Hestlåt. Ja. Hestlåt. Skit jag sätter mig in i. Faktiskt, någon gång i mangskog har jag sett det. Ja. Det kom flygande, men så var det häst. De spiser häst, skit i alla fall. De har säkert mycket på sig. Det kom gående, så flög de dit, så det passade. Ja. Tog med sig lite hästskit. Vad fan är det som kom med? Kanske matar sin barn. Vad är det för övaste var det på ni? En makaronlarv. Oj, makaron. Kan man äta det kanske? Nej, det, ja, det är nog ingen god. Nej, men du har ätit det alltså? Nej. Ska vi se, vad har vi här nu? Här har vi trollsländer. Ja, men. Är det de med en eller två vingar på? Det är de har som dubbel propeller. Ja. Är det fyra vingar på? Ja, det är fyra. Ja. Okej. Okay. Du har mycket sån i Norge, nämligen. Ja. Vi hade sån i Mangsjö, vi hade en liten damm, det hade vi. Det var mycket sån här. Mm. Där kunde du filma faktiskt, det är mycket smågoder där i Mangsjö. Mm. Tobin. Mm. Vid bäcken, vet du var det ligger? Nej. Nej, det kan du släta upp, det är fint. Jag har gjort en liten damm, alltså min svärfar förr. Det finns miljontals smågårde, de går över vägen. Det var någonting att filma. Mm. Yngre, det kan vara ner rätt vid sina vägen. Mm. Ska vi se. Vad är det här på dig? Det är mera trollsländer. Jaha, det är mycket fint där. Den sitter på en stock, den där. Ja, det gör den. Mm. Och vilken svamp har vi här nu? Det är vit flugsvamp, tror jag. Kan man äta den? Nej, den är giftig. Den är giftig, ja. Den här, var den giftig eller? Den kan du äta, det är en Karl-Johan. Är det Karl-Johan? Ja. Är det olika Karl-Johan, bara en sort eller vad är det? Ja, det finns en sort. Okej, okay, det kan vi ta fel. Och den här, kan vi äta den? Det tror jag inte, jag vet inte riktigt vad det är, men... Okej, okay, vi är expert. Vad är det här på en kantarell eller? Ja, det är fuskkantarell. Fuskkantarell? Ja, de ser ut som kantarell, men de är giftiga. Ja, fy fan, det var skumt. Ser ut som en kantarell. Ja. Hur kan man se skillnad på riktigt då? De är lite rödare om det då. Ja, hvis man gör nästan farlig, men det var farlig. Mm. Det här grejen, vad är det för någonting? En flugsvamp. Den är farlig? Mm. Den är farlig. Hur vet man att det är farlig? Är det något som är död eller? Eller tror du? Jag får ta med sig en svampfok. Ja, men det är en farlig på riktigt alltså, eller är det bara något du tror? Ja, äter du flugsvampen så dör du. Är du säker på det? Är det något som är död då? Ja, det tror jag. Är det han som snackar av som du? Är han där? Ja, han så... Ja, det kan hända, ja. Vad skummar det? Ska vi se. Den här, det var, den fascinerade mig väldigt. Hur gammal kan den tre stocken vara, tror du? En liten stoppe. Liten, den är gammal orden? Ja. Vad tror du? Hur gammal kan den vara? Det kommer också på, den är fantastisk. Det vokser till och med svamp på här. Ja. Men den är nog gammal. Ja, den är, han lagt i vatt, kanske. Han låg under i vatt, tror jag. Mm. Det ser sånn ut. Men det her var interessert i, hva er det for noe?
Var det sånn? Jag frågade bara det var de sa att det var någon sorts dyngkastare som de hade på åkrar. Jaha, ja en vägväxel till. Kast ut gödsel. Ja, det kan det gå en vägväxel så att det skuffar på det så ja. Så blad ja, det stämmer. Ja. Så det, ja, så vägbulen där kan det. Vem sa det förresten? En bonde som sa det. Ja, en arbetskompis. Ja, sån ja. Ja, här har en solrosa. Ja. Har du solrosa hemma kanske? Nej, det har jag inte. Ja, det är fint. Och där är det vindkraftverk. Det är ja. Dine, har du planterat det själv? Är det förstämt därför? Det är hans hemliga, så förstår du. Du ska ha haft någon sån... Ja. Är det månen och månen då? Ja, där har vi månen. Mm. Och förstår du, Gibo Pot, är det dist? Ja, det är min logga. Ja, så, ja, du har det? Ja. På vilken kanal sikrar du på? Kan söka på Givos foto på Facebook så finns det. Ja, ja, det var ingen levande bild, har du det? Nej. Nej, det här blir levande bild. Okej, det här ser ut som det har varit slagfält på ett land där det är krig där, krig. Har dynamit har ju varit där, tror du? Det tror jag inte, de har nog bara fält allt jag där. Jag tror dynamit har ju bor där när mig. Har du hört om han? Nej. Nej, han är farlig. Han är livsfarlig. Ja, polisen är där, sant, tror du? Mm. Vi har inte hittat den än. Han har sett en bil, han har sett en polisbil. Ja. En falsk polisbil. Som jag säger, det här var någonting för en motor, eller? Det är New York, är det. Och så har jag snurrat bilden. Åh, fan. Rund. Hur fan tyckte du det? Det var ju nyfiken. Ja, du har snurrat medan du filmar, alltså? Ja, det är ett speciellt program i datorn. Aha, sån nu. Kurver. Är det New York, alltså? Ja. Det vill säga, jag tror du har rätt. Vet du vad jag kom till se i en framtid? Det kom till en cyklon och sånt på Manhattan ganska snart. Mm. Det stämmer. Mm. Det är farligt. Vet du varför? Det är så mycket sopa där. Ja. De kastar sopen i havet, ser du. Ja. Och det lönar sig inte. Varje gång när OV så kommer alltid till Manhattan. Mm. Var det kommer så det. Så det kan bli farligt för dig. Ska vi se. Vad har vi här? Det är en bäck som jag tog bort på i Vangskog. Ja, det kan jag tänka. Var till Vangskog minns du vad det var? Nej, jag kommer inte exakt ihåg vad det heter. Fantastiskt är det. Så bara här, ha? Herregud, så fint. Det är bäck i Vangskog. Ja, det är samma bäck. Oj. Fast lite högre upp. Ja, det var är det piktår det taktår det här så inget. Det är taktår. Ja, det är taktår. Mm. Hvis du går i Gunnar skog som jag bodde i gång tid. Mm. Så ligger det taktår i de små bunkerna på fjället. Mm. Som tyskarna skulle haft. Det vill säga de skulle hänga in svenska och en låpe där och vakta på tyskarna så hade fyllt det taktår i bunkerna. Mm. Du visste det? Nej. Nej. Det är en ny taktår som du ska bruka. Och vad är det här som ser du här? Här har jag tog ett kort på stan ifrån Storkastbergen. Jaha, det, är det på, vad är det för ny det här nu? Det är en radiomast där som är vid... Är det Blåkullen? Det är inte Blåkullen alltså? Nej. Nej, Blåkullmasten. Är det sån mast uppe där i Storkastbergen? Ja. Jaha. Men det var allt där på sorry. Ska vi ha den största, vi tar vill ha dig här borta ska vi se. Vilket vill du stå vid sidan? Där borta kanske. Kan jag stå här? Ja, så det syns riktigt. Ja. Så vi får det på skärmen. Så kan du få se ett land där du ska önska någonting, så du. Vad önskar du i världen? Du kan se. Har du önskan? Ja. Bara se en ting. Det skulle vara roligt om det kom massa folk hit. Ja, men någon önskar för framtiden för dig eller familjen eller folket eller Sverige. Vad jag önskar för hela världen? Ja, jag tar det igen. Vad ska jag tjäna om nu? Ja, jag vet inte. Krig eller fred? Fred. Tack så mycket. Du har fred. Vad heter du, sa du? Johan. Johan eller fred, ja. Tack.